välkomna till årets socionomdagar 2018. Och det vi gör i alla BRIS-rapporter, det är dels att titta på vad berättar barn för oss. Vilken verklighet beskriver de? De försummade barnen är försummade i sina hem. Oftast av sina föräldrar, men också av andra vuxna runt omkring. Jag är helt övertygad om att vi alla bär på ett övergivet barn inom oss. Underlinjen självkontroll, överlinjen ingen kontroll, kaos i situationen.